Ni är ju materialare för lagen här i Morgondagens Stjärnor. Kan ni inte berätta lite om er själva som personer? Ja, jag kan ta i mitt fall så säger jag att jag varit i VSK, Västerås SK, i fotboll i 30 år. Och däremellan har jag faktiskt varit i en division 2-klubb som heter Skiljebo plus division 4, Franke heter de, på den tiden. Och det, jag har rullat på i föreningen i alla dessa år och trivs jävligt bra. Jag har varit i IK Franke 13 år och sen har varit VSK är 5 eller 6 år. Tittar inte på mig. Nej, 5 eller 6 år. Hur många upplagor av den här matchen har ni fått lov att vara med och delta vid? Ja, tre år plus en, men då kom jag in på lasarettet och var opererad och fick jag så att säga från. Så att så är det. Har ni några särskilda minnen från det här evenemanget från tidigare år som ni skulle kunna dela med er av? Nej, det vet jag. Det rullar vi på. Det är som vanligt. Morgon och Stjärnor har ju sina lag och de vet precis hur det går till. Jag tror inte det finns något speciellt. Men att individen själv kan ventilera och ha lite kul runt kulisserna. Annars så är det väl detsamma på alla föreningar. Känner det samma? Det stämmer. Er egen lagtillhörighet, Västerås SK. Vad kan ni berätta om deras spelare som återfinns i nollaget? Vi har ju haft ett x antal spelare i varje år när man tittar i det här bladet på Morgondagens Stjärnor. Så att, och de, tyvärr så alla de spelarna, en är i Portugal idag och en i Östersund och en uppe i Roma pojkarna BP. Så att, och sen var det någon från Öster också som hamnade där. Så det finns ju förmågor som har kommit på Morgondagens Stjärnor som har flyttat på sig. Jag tänker på de som är med och Joakim Hell och Jonathan Böckert. Vad tror ni om dem två? Jag tror det är mycket bra. Jag tror att Hell har blommat ut i år. Det är tvillingarna med Hell. Det är en till som... Men de är unga tuppar. De kommer. Det tror jag. De har väldigt stora förväntningar på, tycker jag. Tycker ni att det är viktigt för de här unga talangerna att få den här matchen för att visa upp sina färdigheter i slutet av året? Jag tycker att det är jättebra med sådana här Morgondagens Stjärnor från alla lag i Sverige. För att det är faktiskt en nytändning, tror jag, för de här ungtupparna som kommer och vara med här. Och då växer de säkert i sina egna föreningar. Så tror jag. Du håller med? Ja, då. Nu kommer ni att representera varsitt lag imorgon. Vem har gått vinnande ur tidigare matcher? Nej, förra året var det väl oavgjort. Men ni har varit med ett par gånger, så de andra gångerna, vem har varit vinnare och förlorare? Nej, jag tror jag har varit med och vunnit utan det här oavgjorda förstås. Så att jag har haft både norr och söder lag här. Ja. Idag har vi kommit överens om här att jag tar hand om norra och Bosse söder. Ja. Delar upp. Avslutningsvis, vem tror ni får lov att vara med i det vinnande laget imorgon? Ja. Det var en svår fråga det där. Ja. Bosse får vara med och vinna. Bosse får vara med. Ja. Lycka till. Jag får bonus. Ja.